Och då är det så att vi är ju den här teaterdomen, eller domteatern som vi har på Malmö museer, som inte har öppnat än. Vi har ingen teknik här inne, vi har inget innehåll alls förutom oss. Men den första produktionen som vi vet helt säkert att vi kommer att visa här heter Making Magic. Och det är en produktion som Visualiseringscenter i Norrköping har gjort. Så att vi ville börja med att säga hej Kim och company i Norrköping. Hallå, hej. Hej. Kul att vi får komma. Ja, men ni är jättevälkomna. Och vi ska börja med, ni ska visa en film och sen kommer ni finnas efter filmen och prata lite. Så vi kör igång den där filmen på en gång, eller hur? Så gör vi. Nu åker vi. Hej och varmt välkomna ska ni vara hit till Domen på Visualiseringscenter i Norrköping. Jag heter Kim Brax och jag är verksamhetsledare för Norrköping Visualisering AB. Det är vi som bedriver den publika verksamheten och även domfilmsproduktionen här på centret i Norrköping. Jag är också projektledare för Wisdom-satsningen och jag ska tillsammans med mina kollegor Christian och Måns berätta mer om vår första domfilmsproduktion och de tekniska utmaningar som vi har stött på i det här immersiva formatet. Men innan jag lämnar över till mina kollegor tänkte jag berätta lite mer om Wisdom-projektet. Wisdom-projektet är en nationell satsning som tack vare en generös donation från Knut och Alice Wallenberg-stiftelsen på 150 miljoner kronor har blivit möjlig. Det är vi i Norrköping på Visualiseringscenter tillsammans med Malmö museer, Curiosum i Umeå, Universium i Göteborg och Tekniska museet i Stockholm som tillsammans bildar Wisdom-konsortiet. Vi kommer innan 2024 är slut att ha byggt och uppgraderat 5 stycken domer över hela landet. De här domerna kommer vi fylla med innehåll. Och det innehållet tar vi fram här på Visualiseringscenter C. Vi här i Norrköping kommer att skapa 5 stycken populärvetenskapliga domproduktioner i 8K, stereo, eller som vi i vardagligt tal säger 3D. De här 5 produktionerna kommer handla om 5 stycken olika teman. Vår första produktion som vi kommer berätta mer om sen heter Making Magic, a visual effects story. Och den handlar om visuella effekter och den matematik som ligger bakom. Den andra produktionen handlar om rymden. Vi kommer med hjälp av en programvara som heter Open Space och som utvecklas här i Norrköping tillsammans med NASA och American Museum of Natural History att resa ut till universums yttre gräns. Vår tredje produktion heter Molecule Dome och den kommer handla om mikrokosmos. Här kommer vi använda oss av domen och färdas in i våra minsta beståndsdelar. Vi kommer kunna se sånt som vi inte kan se med blotta ögat. Vår fjärde produktion handlar om artificiell intelligens, vilket är ett väldigt hett och intressant område. Och vår femte och sista produktion, den kommer att handla om klimat och miljö. Men nu är det dags för mina kollegor att få berätta lite mer om arbetet i den här väldigt speciella miljön. Jag kommer nu lämna över till Christian som kommer berätta mer om att arbeta i det här immersiva formatet. Jag heter Christian Södergren och jag är Technical Director här på Visualiseringscenter i Norrköping. Mitt jobb är framförallt att se till så att domfilmsproduktionen fungerar smärtfritt. Framförallt tekniskt i själva produktionen, men också se till så att teknik och rendering fungerar och se till så att det som kommer ut ser bra ut. Men jag jobbar också väldigt mycket med innehållet i våra filmer. Och det kan vara
allt från att simulera saker i eld och vatten, animera saker, framförallt animera kameror, hur de rör sig i scenerna, och sen sätta ihop allting i post och klippa ihop filmen till slut. Så det är lite blandade grejer, men det blir väl ofta så när man inte är så stort produktionsteam. Men det är helt okej. Här i Norrköping har vi ju en dom som jag befinner mig i, och den är har en upplösning på 8K, och vi kan visa film i stereo. Och 8K-upplösningen är ju väldigt hög, och det är någonting som genomsyrar hela produktionen. Det ställer mycket stora krav på allting som vi gör. Man kan jämföra en vanlig modern TV som är i 4K, har ju ett brett format så här, och vi har ett kvadratiskt format som är 8K också. Så vår upplösning blir 8 gånger så hög som en TV. Och sen så visar vi bilden också dubbelt, för vi har en bild för vänster öga och en för höger öga. Det innebär att vår bild är alltså 16 gånger större än en modern TV. Så det blir väldigt många pixlar som ska renderas ut, och det tar väldigt lång tid. Så det gäller ju att tänka igenom sin produktion och vad man ska ha för programvara och teknik för att kunna styra ihop det här. Och vi löste det så här i Making Magic att vi använde 2 stycken renderingsmetoder. Realtidsrendering och traditionell rendering med 3D-program. Som realtidsmjukvara så använde vi Unreal. Det är en spelmotor som vissa kanske känner till. Fördelen med den är ju att precis som det låter så kan man rendera väldigt snabbt. Nästan i realtid, inte riktigt. Men istället för att det tar flera timmar, kanske till och med dagar som kan ta med ett traditionellt 3D-program, så kan man rendera bara på några sekunder varje bildruta då, i en realtidsmjukvara. Så den använder vi framför allt till att skapa våra miljöer som vi befinner oss i filmen. Det är också att det blir lite grann på håll då, de här miljöerna. För nackdelen med en sån här spelmotor, det är att det ser inte riktigt lika bra ut som om man använder ett traditionellt 3D-program. Vi använder oss av Maya, och vi renderade med V-Ray, renderingsmotorn. Så att, som sagt, det gäller ju att tänka till lite där vad man ska använda för utrustning. Så för det är att tiden är ju den kanske största utmaningen som vi känner att vi har haft, att hinna med att göra allting och rendera ut allting i den här otroligt höga upplösningen. En stor skillnad jämfört med vanlig TV eller bio för den delen är att man här i domen kan få besökarna att helt omslutas av bilden, av det man visar. Framförallt om man då visar någonting i stereo eller i 3D. Och det gör ju att besökarna uppfattar allting väldigt starkt, det som händer. Det gör också att man får vara lite grann försiktig, för på samma sätt som man kan skapa en väldigt fin, inbjudande, fantastisk scen som besökarna sugs in i och upplever då det väldigt positivt förhoppningsvis, så kan man också få dem att må väldigt illa om man är lite oförsiktig med hur man styr sin kamera och rör sig i domen. Så vi hade några principer som vi brukar tänka på mycket när vi jobbar med Making Magic. Och det var att försöka styra besökarnas fokus, vad de ska fokusera på, så att man inte så lätt blir förvirrad här inne. Och även jobba med väldigt små rörelser. Framförallt undvika stora rotationer och sådär. Och är väldigt långsamt. Så om man tittar på en platt skärm till exempel, då kan man röra sig sakta, så upplevs det ju väldigt starkt och väldigt snabbt här i domen. Så att man är lite försiktig där, så kan man skapa väldigt fina scener här inne i domen för besökarna. Ja, det var lite av de tekniska utmaningarna här i domen, och nu ska jag lämna över till min kollega Måns som ska prata lite om mer kreativa utmaningar som vi har haft. Hej! Jag heter Måns Larsson. Jag jobbar som 3D-artist på Visualiseringscenter i Norrköping och har varit med och skapat filmen Making Magic.
Jag har jobbat med alla delar egentligen av 3D-pipelinen, allt från modellering till texturering, skapa material, animera och rigga och så vidare. Och för mig var det här den första domfilmen jag någonsin gjort, så det var en väldigt spännande och lärorik upplevelse. Jag skulle säga att inlärningskurvan var lite brantare än jag hade förväntat mig. Redan när jag började på centret och gick in i domen så blev jag slagen av hur immersivt det var. Inte bara att vara omgiven med den här stora ytan där bilden projicerades, utan också att ha det här stereodjupet som hela tiden får objekt att kännas som att de befinner sig rumsligt framför en. Och det var alltid lika kul i början och egentligen idag också att gå från att titta på sin platta skärm till att gå upp till domen och få befinna sig i miljön. Jag har ju hållit på att jobba med 3D och bild i många år, men när jag började här så fick jag direkt omvärdera väldigt mycket hur jag i min process såg ut när jag tänker kring utseendet på en scen och hur jag animerar och så vidare. Redan i storyboardfasen när jag skulle försöka omsätta manus till bilder så märkte jag direkt vilken omställning det var att börja tänka i fisheye-format. Man kan inte alls använda samma kompositionsregler längre, samma trick som när man enkelt kvadratiskt eller rektangulärt ramar in en scen. Då har vi den i vårt synfält och vi betraktar den mer så som vi betraktar en tavla. Det som händer nu med den, inte bara runda kanten på bilden utan också omfånget av vilken information som fångas upp i den här fisheye-bilden, så var jag tvungen att mer tänka, vad är det för scen jag befinner mig i? Mer som i att jag skapar en miljö, inte en bild att titta på. Och det ställer mycket högre krav på också hur man sen bygger scenerna. Eller det ställer åtminstone väldigt annorlunda krav. För i en vanlig platt produktion, då ska du mer skapa snygga shots. Medan här ska du skapa en miljö du faktiskt ska befinna dig i under en längre tid. Särskilt med tanke på att kameran ofta behöver röra sig väldigt sakta i en domfilm. För annars känns det inte rätt när man kollar på den. Det blir väldigt snabbt annars. Och du ska hela tiden uppmuntra publiken att titta runt sig, att utforska en väldigt rik visuell miljö. Så det ställer ett annat krav på hur du bygger miljön, men också hur du bygger individuella objekt. Hur de rör sig, om de kommer, ska vara nära eller långt bort. Och det är även väldigt viktigt med högupplösta texturer och modeller. Inte bara för att det är 8K utan också för att det är så väldigt stort. En liten 8K-skärm är ju en sak, men en stor 8K-yta som vi kollar på, det gör direkt att vi ser om någonting inte är skarpt. Och vi vill ju hela tiden fylla ut de här 8K-pixlarna då till fullo. Så det ställer väldigt höga krav på upplösningen. Så det var något jag också tidigt märkte. Som den här dinosaurien som är med har jag ju fått ha väldigt många texturkartor på. För att få den att kännas tillräckligt skarp. För det kan också förta av illusionen om saker börjar kännas oskarpa. Och en annan sak som jag tyckte var väldigt kul med just den här filmen, det var att den behandlar ett område där jag är ganska ämneskunnig. Visuella effekter då, som är mitt yrke. Och det var väldigt kul att få prata med forskarna som är ännu mer kunniga än mig och fundera ut snygga sätt att prata om de här sakerna. Och det blir alltid en balansgång. Hur mycket konstnärlig frihet kan jag ta mig? Och hur mycket måste vi visa korrekt fakta? Och vart de två möts? Ett exempel är till exempel den här dinosaurien jag gjorde. Eftersom filmen inte handlar om dinosaurier. Och det mer var en referens till att dinosaurier är en vanlig del av populärkultur. Och specialeffekter och visuella effekter. Så behövde jag inte kanske på samma plan förhålla mig till någon exakt vetenskap här. Utan mer ge publiken vad den ville ha. Sen kollade jag upp så att jag inte gick rakt emot vad senaste forskningen sa. Så att den inte åldras för dåligt. Men när det kommer till att prata om hur en dator renderar pixlar, polygoner och koordinatsystem funkar.
då måste vi vara korrekta, men ändå hålla det intressant. Det får inte bli torrt och tråkigt. Vi har ju till exempel en scen där vi pratar om matematiska formler. Och allt vi egentligen tittar på under den här scenen är de matematiska formlerna vi pratar om. Och hur gör man det intressant? Hur länge kan man ha det i bild utan att det blir tråkigt? I ett vanligt plattformat hade det inte handlat om många sekunder. Nu hade tittaren snabbt sett de här formlerna, förstått att man pratade om dem. Och sen vill man lite gå vidare. Medan i domen så lyckades vi hålla det mycket mer dynamiskt. Vi fyllde upp hela domen, vi jobbade med djup och rörelse och såg till att leda besökarens blick runt till de formler vi pratade om, och det kändes hela tiden levande och intressant. Så den typen av utmaningar älskar jag, och jag har lärt mig jättemycket av den här produktionen och ser fram emot att fortsätta lära mig i alla de nästkommande produktionerna och fortsätta göra snygga domfilmer. Tack så mycket för att ni har lyssnat. Vi hoppas att vi snart kommer kunna ses igen här i Domen och visa vår första produktion inom Wisdom-projektet. Men innan dess så tänker jag att vi bjuder på en trailer. Varsågoda, Making Magic, a visual effects story. Tusen tack! Så spännande det här ska bli, och den här resan som vi precis har påbörjat tillsammans med de andra platserna i landet. Vi kommer ju komma tillbaka till det lite senare idag i ett samtal om också vad det är för distribueringskanaler som det finns för de här produktionerna och för innehåll, helt enkelt innehållsutveckling. För det finns ju såklart massor idag, men det är ju någonting som vi ser fram emot att kunna jobba vidare med. Jag ville påminna om, vi sa inte det innan jag släpper in, glöm inte att stänga av era mickar om det inte är ni som pratar. Och ha gärna kameran på, för det är trevligt att se folks ansikten. Men då lämnar vi ordet. Det har kommit lite frågor i chatten. Det här är ju en livesändning, så att det går att påverka. Man kan ställa frågor och man kan säga till om det är någonting man tycker vi borde göra bättre. Så, då har vi Måns, Christian och Kim på plats. Ja. Vad säger ni? Ja, välkomna. Hej. Jo, men vi fick en fråga i chatten om hur framtidssäkert 8K är. Det var Pontus från Malmö museer som ställde den. Utvecklingen går snabbt från 2K, 4K och nu 8K. Hur framtidssäkert är 8K? Och finns det en gräns för det mänskliga ögat? Jag tänkte låta Christian svara på den frågan faktiskt. Ja, alltså jag tror inte 8K kommer ju nog inte vara slutet, absolut inte. Sen upplösningen och gränsen på ett mänskligt öga, det kan ju inte riktigt svara på vad det är.
Jag tror man brukar väl säga, vi har hört att bland de minsta sakerna man kan se är ett saltkorn, men det, ja, så tänker jag pixlar som är mindre än ett saltkorn. Då har man ju nått gränsen i så fall. Men jag tror också det är mycket annat som spelar roll, inte bara upplösning. Det är ju framförallt liksom ytan som upplösningar som bilden spelas upp på ju såklart. Ju. Har man en liten 4K eller till och med 8K-tv så är ju den ganska liten jämfört med domytan. Så att det spelar såklart roll också med storlek. Men även färg och ljus och sådana här grejer är man ju ganska känslig för med ögonen. Så det handlar ju inte bara om upplösning heller. Så att det, jag tror det liksom blir en kombination av allting. Och ju, projektorerna blir ju bara bättre och bättre så att ljus och färg blir bara bättre som sagt. Så jag tror det blir en fin utveckling framåt ja, med det. Ja, ska vi ta någon annan fråga ifrån chatten? Ja, men det tycker jag. Marika Hedemyr undrar, fråga till Norrköping. Hur har ni jobbat med manus, berättargrepp, estetik i era filmer? Vilka personer har arbetat med det? Ja, är Måns sugen på att svara på den frågan eller? Ja, det kom och gick lite personer under den här produktionen som slutade och började. Så det blev, vi tog alla ganska stort ansvar skulle jag säga, på alla områden. Men den första producenten vi jobbade med, hon tog ju fram moodboards och mycket referenser. Vi har genomgående teman med som pixlar eller partiklar, små blåa partiklar som bygger upp och dekonstruerar scener till exempel. Det var något vi tidigt använde för att ha som en mer immersiv övergång mellan scenerna istället för bara en fade to black. Det i sig kan vara också svårt i en dom, för man måste alltid orientera sig på nytt när man kommer in i en ny miljö, till skillnad mot en film. En vanlig film. Vi gick lite hand i hand hela processen. Vi hade först ett manus och började jobba på filmen. Och sen ändrade vi manus och så ändrade vi spiken. Och jag vet, det blev en symbios där. Så det är svårt att riktigt backtracka exakt hur processen var. Men det blev ju väldigt bra till slut tycker jag. Ja, och sen... Ja, nu avbröt jag dig, förlåt. Nej, men vi fick ju också, vi har haft en gästprofessur på plats i Norrköping som är finansierad av Wallenberg. Och det är professor Ben Shedd som är Oscarsvinnare och har tidigare jobbat med bland annat IMAX-formatet och så. Han har ju varit ett bollplank i det här också. Men sen så är det mycket internt jobb ska jag säga. Vi har inte haft någon extern manusförfattare i det här förutom vår tidigare producent Anna Öst som vi har haft inne som har jobbat med domfilmsformatet tidigare. Och sen så har vi ju samverkat inom Wisdom-konsortiet också. Ja, hinner vi med en fråga till, Oskar? Det gör vi kanske. Vi kan ta den här med från Fredrik på Ivar som undrar om vad finns det för möjlighet som produktionsbolag att pitcha idéer för dokumentärer innehåll gjort för Doms? Ja, vi har ju jobbat och gjort flera domfilmsproduktioner med andra externa. Och just nu är vi har ju som sagt vi ska se 4 filmer kvar som vi ska göra på 4 år nu. Så i nuläget är vi har rätt mycket just nu, men vi tar jättegärna emot idéer och är med och bollar, absolut. Vi är ju såklart efter Wisdom-satsningen tänker vi att vi ska vara ett produktionsteam som fortfarande finns kvar och kan göra innehåll till domerna inom Wisdom och andra domer såklart. Tack så mycket hörni. Det var ju superspännande att höra. Man ser fram emot att se den här produktionen live också. Tack.